Alaska, Gamla stan. Byte till Djurgårdsfärjan. Jag är med i stunden. Vart är du? Okej, nice. Jag kommer dit. Tja då. Nästa medborgarklassen. Thank you.
tåg mot Skarpnäck. Tänk på avståndet mellan vagn och plattform när du stiger av. Skarpnäck. Se upp för dig när de stängs. Ja, jo.
nästa Hammarbyhöjden. Thank you.
Nästa, Bagarmossen.